Tja, det är Micke. Du, dags att jobba. Jag fixar en vildsvinsjakt åt dig då. Så du kan väl hoppa in i bilen och dra direkt. Det blir nog bäst. Ja, men kanon. Då tar du den. Skitjakt. Ja, tack. Jag hörs sen. Okej, ska vi gå till bilen nu? Jag är här med Noah. Tja Noah. Tja. Noah var ju med en gång för några år sedan när jag sköt den där jättefina skoven på Björksund. Så att vi har känt varandra ett tag och nu ska vi jaga vildsvin. Yes. Ja. Lite förhållningsregler. Ja, vi skjuter grisar upp till 60 kilo. Inga förande suggor. Vi har en galt som går som vi kan skjuta. Jag kommer ju börja med konventionella grejer. Sen när gubbögonen börjar liksom tappa lusten att se något kommer jag kliva över på värmesikte. Det är ju väldigt mycket svårare tycker jag med värmegrejer. Könsvikt och avståndsbedömning är mycket knepigare. Så det gäller att hålla tungan rätt i mun när den där grejen åker fram. Men vi får se hur det går helt enkelt då. Ja. ATN Mars 4. Ett termiskt sikte som med strasserfäste här. Och som jag var och sköt in igår. Det tog en liten stund, det är inte så van vid att skjuta in sådana här typ av digitala grejer. När det kommer till analoga pilar brukar jag vara väldigt snabb och effektiv. Men det här var nytt för mig. Men till slut så fick jag till det. 4,5 till 18 gångers förstoring. Men förstoringarna på de här är ju liksom inte en optisk utan en digital zoom liksom. Åtminstone på den här. Massa olika funktioner. Allt ifrån avståndsmätning och automatisk ballistik till inspelning av foto och video. Och du kan även få den, precis som en sån där shotgun, kan du få den att starta inspelning på rekylen om du vill. Första testet på riktigt så att säga med den här idag. Det ska bli väldigt intressant att se hur den här levererar. Alright, nu fick jag just ett mess av Noah här att han tycker vi ska komma dit. För nu har han grisar på sig i stort sett. Så det är väl bara att göra, helt enkelt. Vi får gå runt och speja lite helt enkelt. Eller ta ett tom igen. Där är jag ser.
Ja, det är inte längre idag utan det är imorgon så att säga. Klockan börjar bli väldigt mycket. Vi har haft några bra situationer. Jag hade några grisar här i sprutspåret men det gick lite för fort och jag kände inte riktigt att det var läge att trycka av. Så att vi fick lyfta på hatten åt dem och nej, jag tror att det är dags att... Jag tror farbror behöver åka hem och Anna helt enkelt. Får man ge på igen nästa gång. Så kan det vara. Men kul. Där Jobben, du hörde att det gick sådär va? Men hörru, jag har fixat en riktigt fet lösenjakt på vildsvin. Det här får du inte missa. Samling 05.30, Törboda. Det blir bra. Tjena! Nu är det dags. Årets första hundsläpp. Redan i augusti. Gott ju. Jag ska gå med Taib. Och det är typ 18 grader ute. Klockan är 5:30. Och jag tror inte det blir mer kläder än så här för att det kommer vara varmt. Nästan lite surrealistiskt att gå igenom de här stora energiskogsplanteringarna. Det bara går och går och går och går. Det liksom aldrig slutar. Ja, till slut gjorde vi det uppenbarligen. Men det finns liksom ett obs på någon liksom, där de brukar ligga här inne, 200 meter här. Under vinden. Så vi ska runda lite och se om vi kan knuffa in dem i såten istället för att skrämma ut dem. För där har inte alla skyttar. Det är runt 30 skyttar utplacerade. Så får vi loss grisar så kommer det smälla. Det är ingen snack. Nu vet de något tror jag. Ja, vi gick undan in jag tror. De fick ett spår in här nu. Ja, visst danskar. Är det mycket mer tätare med skallen om det driver eller? Om det driver, ja. Ja. Som jag har pratat om. Vi kan gå till den grusvägen. Ja. Det snurrade runt lite i tätningar ett tag. Och så lät det som att det var på väg ut på oss, men nu verkar det ha vänt tillbaka in i såten. Det small. De sköt, men det var långt bort. Det är 750 meter därifrån. Okej, det såg ut som att grisar och hundar och grejer var på väg ut mot en vassen vid sjön liksom. Dit vill man ju inte gå. Men nu har det vänt tillbaka. Det är två olika hundekipage som kommer från olika håll. Så det verkar som de hjälps åt att stöta grisarna tillbaka in. Ännu en gång in i såten. Ja, nu har det varit en hel del stökar sista timmen. Sprungit fram och tillbaka och försökt genskjuta och missat. Alltså inte hunnit ikapp. Och sprungit. Och nu har vi på med ett litet eftersök här. En passkytt som har skjutit på 2 grisar. Och bara över en väg. Så att de hinner ju liksom studsa av vägen innan man ser vart de tar vägen. Så att, nu ska vi se om vi hittar dem. Och förmodligen ligger de här inne båda 2. Men who knows? Rejält språng. Dit.
nu börjar folk klia sig lite i huvudet här och undra hur den här grisen kan vara skadeskjuten. Med tanke på att den har sprungit ett par mil måste det vara vid det här laget. Och inte lämnat. Ingen har sett något blod från den någonstans. Men skytten hävdar bestämt att han träffar. Nu ska de gå bort och kika och se om de hittar någon blodspår där den passerade över grusvägen här. Men nu har han ju dragit med hunden efter sig över det här fältet, genom hela Salexen där vi börjar i morse, över vägen tillbaka ner till en annan vass rugge. Alltså vi snackar 5 kilometer till. Den känns väldigt, väldigt alert för att vara påskjuten. Men konstiga saker har ju hänt, så att måste vi vara väldigt noggrann, såklart. Vilket de är. Så nu kollar de igen. Men jag är så trött nu. Farbror börjar liksom krokna. Det börjar bli dags för lite intervallträning i någon brant backe här. Ihop med Aska, tror jag. För uppflåset inför hundförarsäsongen. Det har varit lite för många baguettemackor och ljusa pilsner den här sommaren. Hallå? Tjena Jompe. Du, hörru, vi måste stänga den här filmen nu. Jag har fixat en smyg på gris, så att, hopp i bilen bara. Det är så. Chop. Ja, okej. Okej. Ja, men då går vi. Aska, kom. Vakna. Oj. Ska vi jaga? Det ligger en hästgård där uppe. Där de lokala vildsvinen har blivit lite väl störiga, tycker om. De går in i hästhagarna, dricker ur hästarnas vatten och äter hästarnas foder och skrämmer de stackars hästtjejerna. Och ja, då får vi väl skrämma dem tillbaka, tänker jag. Det är lite knepigt här, för det är lite hus och bebyggelse. Men vildsvinen bor på 2 ställen. Det ena är inne i vassen och inne bland träden där. Och de bor där. När vi gick ut, då var det helt instilla. Då har det kommit en liten bris som ligger sådär. Det är lite risky. Men jag tror det är svårt att hitta ett bättre ställe än just precis här. För då ser vi nu också upp till hästhagen här. Dit de sannolikt är på väg. Den här tiden på året, då är det ganska många jägare som ska ut och jaga för första gången. Man kanske tog jägarexamen i början av sommaren eller i våras eller någonting. Och nu är det första tillfället. Det kan ju då vara lite svårt att veta vad det är man ska ha för grejer. Vad är det för kniv man behöver? Vad är det för hörselkåpor man behöver? Vad är det för kikarsikte? Vad är det för viltdragare hit och dit och jada. Vi har ett samarbete med Price Hunter och de har faktiskt skrivit en ganska bra artikel om det här. Så klicka här nere och så kan du läsa på lite om de olika prylarna och såklart vad de kostar, eftersom Price Hunter får man det billigaste priset.
priset. Ni vet. En stor, 3 små. Försöker få dem lite närmare. En stor, 4 små. Den bakersta tror jag kommer ta om jag får läge på den. Oj, nu rör de. Ja, nu är de ute. 1, 2, 3 stora grisar. Där kan jag sköta faktiskt. Springer. Nu ligger den. Den ligger. Den andra sticker. Han ligger. Jag tror att det är läge att kolla efter den där lilla grisen. Titta. Det är en liten galt. Ja. Oj, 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 vilka ilskna underbetar den har. Ja, alltså den här rackaren jämfört med de andra som jag såg i mörkersiktet kan man bara gissa sig till hur stora de var. Det måste varit en 20 grisar runt omkring mig där jag stod här. Och de flesta brydde sig inte märkbart när jag sköt. Några sprang, men många stod ju kvar och beta. Men nu har vi lampat och pratat och gått omkring här och tittat och snackat. Så att nu har ju både älgen, alla grisar, hjortar, förmodligen rådjuren också stuckit. Så att nu är det väl rent här åtminstone en liten stund. Ja, där sticker viltpatrullen och tar den slakteriet. Vi ska åka dit och hjälpa till och då tar man fram den lilla Trekkin-appen. Den ser ut så här. Så, Trekkin-appen, Eurofins. Och så tar man sitt lilla kuvert som man har beställt som är gratis och så stoppar man ner en köttbit som står väldigt tydligt i instruktionerna var man ska ta den och hur mycket man ska ta, hur man ska packa in den och vart man ska skicka den och allt det där. Och så lägger man den på lådan och sen när man kommer hem, inte när man kommer hem, men sen dagen efter eller 2 kanske max, så får man en besked i appen, pling säger det. Ja, du har trekkin eller nej, förhoppningsvis du har inte trekkiner i ditt vildsvin som du har skjutit. Så den ska jag åka och göra nu. Och ni sitter väl sannolikt i någon typ av morgonsoffa. Har kollat på det här för det är söndag morgon, tänker jag. Eller kanske söndag kväll om ni har gjort något annat på dagen. Och ja, ni ska väl liksom fortsätta med en söndag. Jag har några timmar kvar här. Och hålla på, fippla och dona med allting. Och sen ska farbror hem och kolla på kudden. Och det ska bli så jävla skönt. Jag ska sova en vecka. Jag tänkte